Die stellen sind alle zusammen. Oh, Hilfe. Men. Men. Jag har ju testat på så mycket annat. Så att, har i alla fall testat att åka liksom till Skåne själv och till Stockholm själv. Och... Ja. Woo! Jävlar. Fan vad grymt. Fan, den bilden ska vara. Plattan eller sådär? Låt du slicka fischa i. Nej, jag ser inte så många gånger. Vad är det för ett hälsa? Det var en konstig hund. Blir han större eller? Nej, han är snart 11 år. Oj.